Välkomna till en ny video på min kanal. Idag så ska jag prova glass, nämligen GB Glass nyheter. Och ja, det är allt ifrån päron till en ny Magnum Mandel till saltlakris. Det här vill ni helt enkelt visa. Är det så att du inte har prenumererat min kanal sedan tidigare så tycker jag att du ska göra det nu, för det skulle jag bli överlycklig. Och nu sätter vi igång det här testet. Jag är expert på att prata fort, ifall ni undrar vad som just hände, svara att jag bara pratade jättefort. Men det är också för att jag är så taggad. Jag älskar glass. Gillar ni glass? Jag är så glassfan. Spontant om jag är och handlar glass så köper jag ofta typ någon Magnum. Min favorit var den här Ruby Red. Men jag tror att de har slutat med den nu och det är en sorg i mitt hjärta. Men de har kommit med en ny. Almond Remix. Jag tänker så här, vi börjar med att presentera alla glassar så går vi igenom dem en och en sen. Vi har... Salty Licorice Almond Remix Sandwich Duo. Med Milk Chocolate Pear. Sen har vi... Oj, nu pratar min Siri med mig. Sen har vi Ben & Jerry Salted Caramel Brownie. Cornetto Soft Cookie & Chocolate. Jag antar att det är typ mjukglass. Det brukade finnas här förr i tiden. Minns ni om när man la in en plastgrej och så tryckte de på den och så bara trycktes den ut. Härligt ljud för er att höra. Och en frozen glass. Ska vi se om vi får fokus på den. Med Snowflake Cone Vanilla Flavor. Den här känns ju spontant allra tråkigast. Men vi får se. Den kanske överraskar. Så, vi har 6 stycken glassar och vi ska utse den godaste. Eller om de här är ens värt att ha. Annars kanske ni går tillbaka till de klassiska. 88, Nogger, Magnum Mandel. De här som man ändå tycker är så jäkla goda. Men för att göra det här rättvisa så tänker jag att vi börjar med den här som är supermild. För att om den här bara smakar vaniljglass efter att jag ätit saltlakris, då kommer den inte smaka någonting. Så att vi börjar med den helt enkelt. Vi sätter igång. Den har en klassisk öppning. Jag tänker den här är väl mest riktad till... den är blå och lila. Nej, men alltså den här är till för kidsen. Om ni inte har sett det i min YouTube-kanal redan så finns det en gammal video när mina brorsbarn, trillingar, 3 stycken, är 1 år gamla knappt och käkar min mat nere i Skåne när jag lagar mat. Härlig video om inte annat. Jag länkar till den. Här i alla fall en blå glass med lila skal. Ser festligt ut. Luktar vanilj. Hon luktar gott. Gud vad jag är taggad på glass. Sätt igång. Smakar såhär B. Ingen vaniljglass alls. Bara fluffigt. Luft. Typ. Man äter luft. Otroligt ändå. Kall luft. Jag måste bara ta en tugga här för att se lite hur skalet smakar. Okej. Okay. Det är ingenting inuti mer än glass. Men gott. Helt klart mumsig. Alltså jag tänker att det är en litet barn som inte bryr sig så mycket så kanske den är god. Jag hade inte beställt den här någonsin. Men jag hade inte heller inte ätit upp den. Nu bara för att jag ska testa vidare. Alltså okej, okay, frozen glassen får... Alltså jag vet inte, den är egen kategori. Jag ger ingen betyg. Äter om du är barn. Eller om du är vuxen och har barnsmak. Vi går vidare på den andra struten i testet. Nämligen Cornetto Soft Cookie & Chocolate. Undrar vad en sån här kostar. Jag tycker att det är ändå intressant att veta vad glassarna kostar. Ska vi se. Var det där rätt? Nej. Okej, frozen glassen kostar alltså 19 spänn. Okej, det är den inte värt, tycker jag. Det här är i och för sig på Willys. Jag bara tog någon random sida. Men jag antar att det ändå är ganska accurate. Gud vad pris har gått upp, eller glass har gått upp i pris. På min tid så kostade glass inte så här mycket kan jag säga. Herregud. Kommer bli ruinerad. Ja hörni, jag hittar inte just den här glassen. Men med tanke på de andra glassarna så tänker jag att den här ligger kanske runt 27 kronor. Cornetto här kostar 24, men inte just den här smaken då. Ja, vi testar den här och ser helt enkelt. Nämen, den här ser god ut tycker jag. Åh, herregud. Och den var liksom både choklad och vanilj. Luktar gott. Lite crunch på toppen. Jag tror den här kommer bli en favorit. Oj, vad gott. Det här var så god.
För att inte äta upp hela just nu så ska jag lägga den åt sidan. För jag har fler glassar att prova. Men den här kommer jag köpa igen även om den kostar 30 kronor. Den var jättegod. Vi går vidare i testet. Det har blivit dags för Ben & Jerry Salted Caramel Brownie Peace Top. Så här beskriver de sig själva. A thick brownie sauce center in a sweet cream ice cream with chocolate chip dipped in a salt caramel coating. Gud, det är nästan som man rappar. De här brukar vara dyra, men jag är ju så dålig på att hitta priser. Hittade jag någonsin priset på den här? Eller är det här bara återigen ett försök att hitta ett pris som inte finns? Nej, 28 kronor. Inte så farligt. Ska vi se. Här har vi den. Det är ett prismärke. Peace Pop. Luktar ingenting. Oh, luktar visst någonting. Luktar lite karamell. Gott. Ben & Jerry är ju en sån glass som många har någonting emot för de tycker det är för sött. Men alltså jag är kvar i den nostalgiska från när jag var liten och då var Ben & Jerry det bästa man kunde få. Så att ja, det finns bra gelato, det finns bra glass. Men det finns också söt glass som är lite B, som är svingod, som inte är så pretentiös. Utan bara jättegod som den är. Så jag hugger in. Men gud. Vad är det här för någonting? För det första är den jättesalt. Alltså jättesalt. Nästan så känns syrligt för den är så salt. Hela coatingen är som saltlager. Och glassen är alltså B. Den var inte god. Är den här typ vegansk eller något sånt där? Nej då, det är ägg och grejer i. Nej, förlåt. Det här var inte min favorit. Alltså gillar ni salt glass, go ahead. Jag tycker det kan vara gott med lite salt i. Men det är någonting med glassen här i. Nej, cornetton, toppen. Den här, nej. Jag skulle inte köpa den igen. Söt ändå, jag är ledsen att den inte var god. Vad har jag ätit? Okej. Sandwich. En gammal klassiker, en favorit som går hem i alla tider och som jag typ är bland de vanligaste jag köper. Men det här är då med milk, chocolate and pear. Ah, det är både milk, chocolate and pear, beroende på vilken sida du äter ifrån på glassen. Vi ser hur det ser ut. Ändå intressant. Oh, den har börjat smälta lite och det är allra bäst då. Jag brukar aldrig ha tålamod nog att vänta tills den blir så här. Utan jag brukar alltid börja äta när den är hård och till ledsen. Men, den är liksom sådär, milk, chocolate and pear. Det är så det funkar. Så då får jag äta båda sidorna och se. Jag tänker päron är inte det som är så här big pack-paket. För det är annars så jäkla gott. Eller jag tycker det är återigen nostalgiskt. Artificiella smaker som ändå är väldigt goda. Om man inte ska vara så kritisk. Oj. Det är chokladbitar i. Chokladsidan. Riktigt god om du gillar choklad. Okej. Jag tar tillbaka det här med artificiell smak. Päronsidan smakar så mycket låtsaspäron. Att nästan liksom tufft att äta. Jag skulle säga att den här sidan, chokladsidan, får full pott. Päronsidan hamnar i botten tyvärr. Alltså jag tänker typ att barn tycker det är gott. Chokladsidan, top notch. Har ni käkat någon av de här glassarna? I så fall, skriv i kommentarerna för jag vet vad ni tycker. Vi går vidare i livet. Almond Remix. Alltså mandel. Mandel, Magnum Mandel är ju kanske det bästa som har hänt. Så jag tänker att den här kommer inte vara så mycket sämre. Om man tänker så. Vi ska se om de har någon beskrivning eller någonting där i alltså. Almond Remix. Duo Chocolate Double Dipped. Ooh. Alltså mjölkchoklad, vit choklad. Såg ni på tappen? Mjölkchoklad, vit choklad och att den är dubbeldoppad. Undrar om den är dubbeldoppad två gånger i vit choklad och två gånger i vanlig choklad. Eller om det är att den är doppad i vit choklad och sen doppad i vanlig choklad. Spelar kanske inte heller så stor roll. Jag kanske bara ska sluta överanalysera saker. Åh, luktar Magnum Mandel. Det går bra för mig att prata idag. Det luktar Magnum Mandel. Åh. Hörde ni crunchet? Gott. Nämen. Otrolig. Det är någon smak i mitten.
Jag vet faktiskt inte vad det är för smak i mitten. Den är väldigt god. Kan jag rekommendera. Testa den här i sommar. Utan tvekan. Vill äta upp hela. Men jag kommer inte orka och jag kommer vilja äta av cornetton också. Det går fort i svängarna. Nu är det dags för sista glassen. Salty licorice. Tycker ni om lakrisglass? Jag tycker som sagt efter den här salta glassen att ibland är det svårt. Men ibland är det typ också svingott för jag älskar ju lakris. Men den ska ju vara salt. Återigen, det här är ett subjektivt test där om du gillar saltglass, lyssna på det i så fall. Jag har crunchat den lite, ser jag. Den har gått sönder i frakten. Men tycker den ser ut som en lakrisglass? Luktar absolut ingenting. Men alltså den luktar absolut ingenting. Men jag tänker att den kan vara god ändå. Så vi hugger in. Mm. Oj. Så här. Jättegod. Gillar du lakris kommer du älska den här. Superfluffig och lätt i konsistensen. Den är verkligen inte så här tung. Salt choklad. Alltså jag skulle kunna bara äta upp allting runt omkring för det var så gott. Så salt och så gott. Passar med glassen för en gångs skull. Mm. Supergod smak. Gillar du saltlakrisglass så har du en ny favorit, kan jag lova dig. Otroligt god. Men jag säger så här. Den godaste i testet, cornetton. Efter det, magnumen. De kommer typ delad plats. Alltså sen, trot eller ej, så är det typ frozenglassen. För jag blev sviken på sandwich att i päronglassen var så himla artificiell. Även om den var god i chokladsmaken. Ben & Jerry, jag är ledsen. Jag kommer fortsätta köpa de här pintsen i så fall. För att jag tycker inte att det var så gott i pingglass. Och särskilt inte när det här skalet var så sjukt salt som inte passade liksom med vaniljen inuti. Ja, det är mina åsikter om de nya GB-glassarna. Men jag tycker ändå så här, när jag har det på tråden, om GB någonsin skulle kolla på det här. Det fanns en glass i min barndom som var en strut. Och sen var det liksom stracciatella-glass och sen doppad i Magnum-mandel. Det var från Magnum, det var Magnum-strut. Som var alltså stracciatella så här, vaniljchoklad, eller vaniljglass med chokladbitar i. Krossad grus med snö som jag brukar säga när jag var liten. Så strut, krossad grus med snö, stracciatella. Doppad i Magnum-mandel. Och så var den så här, sådär, swirlad. Och så doppad. Alltså den var den bästa glassen som GB någonsin har sålt. Kan vi komma i kontakt med GB på något sätt så att ni gör den här glassen? För att jag skulle vara överlycklig om den kom tillbaka. Jag kan göra gratis marknadsföring för den i så fall för att jag tycker att den är så god. Och jag vill att alla ska smaka den. Och så hade den såklart massa choklad i botten. Undrar om det här choklad eller lakris i botten. Choklad. Mm. Egentligen borde de vara lakris. Alltså ett tjockt lager typ av det här. Men det är helt vanlig choklad. Det är egentligen allt jag hade att säga. Tusen tack för att du har kollat på den här videon. Tror inte den varit så långt så att om du har klarat hela vägen hit så blir jag väldigt glad. Och jag tycker ändå att ni borde ta er så här långt och tid att titta. Puss och kram och håll nu utkik för nästa video. Har du något tips på vad du tycker att jag ska göra eller ett recept du vill se så skriv gärna i kommentarerna så skulle jag bli jätteglad. Tryck tummen upp om du tycker om videon. Puss och kram.